bli artig. Lätt! Ja, you're on. Nej. You're on, baby. Nej. Tony, motorsköll upp. Jag vet inte. Jag gjorde det här. Och jag tör inte göra sånting. Ja, men hvordan ska jag landa? Uansett. På ryggen. Ryggen är bäst. På ryggen. Inte på nacken. Du är fucking a-hole när du säger att vi kan hålla på nocken, kan. Ja. Jo, och du slutar din kuk. Ja, kuk. Ta du. Det är ingenting under snön. Yes. Det är ingenting under snön där. Nej. Det är ingenting under snön där. Nej. Not Mannoms test, take number one. Okej. Okay. Ja. Yes. Yes. Ah! Okej, det är grejt. Okej, det är grejt. Ah, så bra. Tony? Yeah. Yes, are you alive? Yes. Give me your hand. Hold on. Give me your hand. Hold on. Okay then. Hold on. Gick det bra? Kind of. Daniel! Mia! Oh ja. Fy fan! Okej, Tony. Tre! This is awesome. Du landade en sån! Yeah. Okej, inte bättre fram till bara. Skån typ. Fas! Fannes! Okej. Go man, go! Yay! Yeah! Oh yes! Amazing! Mangel i sko. Ta det på den här. Okej. Okay.